Hej, idag ska vi ha krispiga chips på sötpotatis. Börja med att skiva sötpotatisen tunt, gärna på mandolin, men en osthyvel funkar lika bra. Lägg sedan ut skivorna på en bakplåtsklädd plåt. Ringla över olivolja, strö över lite flingsalt och pudra gärna över lite kanel. Sedan ställer du in plåten i 20 minuter på 175 grader. Men passa så de inte bränns. Servera gärna med yoghurt toppad med olivolja och kryddor. Receptet hittar du på bloggen. Lycka till!